minsann, nu kommer videon vi alla säkert har väntat på. Eller inte alls, nej, för det är det jag ska avslöja när jag ska berätta mitt projekt. I alla fall, vilken dag är det? Det är fredag den 24. Och idag börjar min hair transformation. I'm so excited! Jag pratade ju i den där videon så här sminka med mig. Att jag skulle till frissan den dagen och boka tid. Vilket jag gjorde. Så att idag så ska jag färga håret. Och sen så ska jag tillbaka på onsdag nästa vecka. Och sätta i extensions. Så, om vi kollar på vad jag har för hårfärg nu. Alltså i vissa ljus så ser det bra ut. Och i vissa ljus inte. Men alltså det är verkligen så att jag har väldigt mycket gula toner i mitt hår. Alltså mycket guldblont. Alltså ser ni här, det är lite sträckigt för att jag slänger håret själv hemma. Ja, alltså det som är ljust i mitt hår, det är liksom att jag slänger håret själv. Och så är det lite gult. Det är liksom så att min silvershampo inte tar bort det. Jag vill ha en fin blond färg helt enkelt. Och saken är den att jag har extremt mycket utväxt också. Alltså det här hit är typ utväxt. Så det här uppe är liksom min natural color. Lyfter vi håret så ser vi ju liksom att ja, det är extremt mycket utväxt. Och sen så kommer min konstiga blonda färg här. Det är lite så här. Ja, ni ser ju. Så att, alltså, man ser liksom, kolla. Ni ser ju mycket utväxt där. Ja, alltså jag vill ha lite kallt, men ändå inte för kallt, om man säger så. Och sen så ska jag sätta i extensions på onsdag. Och det kommer vara tape extensions, hair talk. Varför jag säger extensions, det har ju inte att göra med att jag hatar kort hår. Utan jag vill bara testa att ha en annan typ av kort hår igen. Och nu har jag testat den här längden en tag och nu vill jag testa att ha den här längden igen. Jag gillar ju liksom att experimentera med mitt hår, jag tröttnar snabbt. Jag tycker det är kul att greja med håret helt enkelt. Det är ändå väldigt bra av mig att jag lyckades ha så pass liksom jättekort hår i typ ett år utan att tröttna. För annars har jag liksom ändrat hår typ en gång i halvåret. Men nu är det dags igen och jag är väldigt taggad. Ni ska få följa med helt enkelt. Att idag ska jag färga håret, ni ska hänga med. Och sen så ska jag sätta extensions på onsdag. Mamma, jag hoppas inte nu att du har missat att Pentagon har släppt ett nytt minialbum. Vad har jag missat? Det har du väl inte missat, hoppas jag. Alltså jag är så trött på den här K-poppen alltså. Nej, hör här. Blond. Lite liksom en kall blond. För förut hade jag liksom det här gult och så var det så här avköpat här. För att det var så här gult här och så min andra bottenfärg där typ. Så himla snyggt. Jag är jättenöjd. När vi hade blåst håret så kollade vi på löshårsslingor. För jag ska sätta i hair talk extensions på onsdag. Så då kollade vi, hon, inte jag, hon kollade och jämförde och liksom då har vi hittat, eller hon, hon har hittat en bra kombo. Och sen så då ska hon nu beställa och sen ska vi dit igen på onsdag.
Och eftersom att mitt hår är väldigt så avshoppat här, det är väldigt så rakt, så ska vi så flika ur eller vad det heter, så att det blandas in i extensionsarna. Det här är då första steget och sen ses vi egentligen på onsdag igen. Nu har jag inte så mycket mer att filma för idag. Jag är jättenöjd med färgen, det kommer bli så himla fint här. Vi hörs på onsdag. Hej, nu är det onsdag och klockan är 4:30, jag har tid klockan 4. Det är dags då att åka till frissan och sätta i löshåret som jag har varit så taggad för. Alltså jag har längtat och jag har inte kunnat visa mitt hår någonstans på Snapchat såhär. Så jag har haft svartvitt filter såhär. Men såhär, alltså det är ingen såhär jättebig deal, det är inte så att jag har gått och liksom färgat håret typ rosa eller grönt eller blått liksom. Utan det är bara att jag vill visa när det är helt klart. Nu ska vi åka. Jag är då hemma. Det här är då mitt nya hår. Så det här är då tape extensions, det är då hair talk. Vi satte i 25 cm och sen så har vi klippt till det kortare. När jag beställde tid så tänkte jag först, ja men jag ska ha så här kort hår. Men sen så i efterhand så tänkte jag så här, när jag var satt där. Jag tänkte så här, varför ska jag sätta i extensions och sen klippa det liksom skitkort? Det är liksom ovärt om man sätter i det och sen bara klipper man bort allting redan på en gång. Och sen ser det också så att efter 8 veckor så måste man sätta upp dem. Alltså så flytta upp dem. Alla extensions kommer ju inte sitta på exakt samma plats som de gör nu. Och då måste man också klippa till det. Och då är det onödigt att man redan har klippt så här kort. Då blir det säkert jättekort liksom. För att man måste klippa till det och sånt där. Så därför tog jag lite längre än vad jag tänkte först. Och saken är att jag har inte tappat längd på mitt vanliga, liksom mitt egna hår. Utan det enda hon gjorde var att hon flikade ur det. Alltså att gjorde att topparna liksom, för det var väldigt avklippt. Och topparna blev nu liksom mer såhär uppklippt eller vad man ska säga. Jag fick också produkter. Borste. Det är Detangler. Shampoo. Conditioner. Balsam. Det är skillnad på conditioner och balsam. Hon pratade om det. Ja. Så det är inte två likadana. Treatment fluid. Det är typ som olja. Och sen så är det en hårinpackning. Och sen fick man med såhär broschyrer. För liksom där står det exakt vad alla produkterna är för ifall man glömmer. Och lite hur man ska sköta håret och så vidare. Och sen ser det så att efter man har duschat så kommer det svälla upp håret lite. För nu är det liksom väldigt så här balsamerat, ni vet.
och väldigt så här slätt och sånt. Men efter man har duschat typ några gånger så kommer det liksom bli mer fluffigt och mer, alltså det smälter in bra med håret och så här. För nu är det som sagt väldigt balsamerat och jätteför lent liksom, det är onaturligt lent liksom. Så det här var då helt enkelt min hair transformation. Men ja, jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni ha det så jättebra, så hörs vi. Hejdå!